Hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Jippi Musikshow. Som ni kanske kommer ihåg från förra programmet så har vi även två gäster ikväll. De är båda superduktiga på att spela gitarr och att sjunga. De reser land och rike runt för att ha bönmöten. Och tillsammans så leder de Youngsters. Det är min stora ära att även ikväll få presentera Hanna Simonsson och Lennart Henriksson. Stor applåd! Jorden, himmelen och solen, natten och dagen, och kissorna i hagen. Gud har skapat allt, Gud har skapat allt, Gud har skapat allt, både dig och mig. Hey, hey, hey! Hästen och kaninen, giraffen och delfinen, blommorna och träden, ja, hela världen. Gud har skapat allt, skapat allt. Gud har skapat allt, både dig och mig. Hey, hey, hey! Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Måndag, tisdag, onsdag, fredag, torsdag, lördag, söndag. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Gud har skapat allt, skapat allt, både dig och mig. Hej, hej, hej! Hej Hanna, välkommen! Vad gott att ha dig här. Slå dig ner. Tack. Och det känns så gott att ha dig här Hanna. Och framförallt nästan för att du är tjej måste jag säga. Vi har bara haft massa killar här hittills, kan du fatta? Så nu känns det bra här. Ja, men det är bra att jag kan göra dig glad. Ja. Jag tror det finns många av våra härliga tittare som tycker det är gott att du är här med. Bra. För förra veckan så fick vi lära känna Lennart och höra lite vem han är. Just det. Men vem är då Hanna Simonsson? Det ska vi ta reda på här nu. Mm. Du jobbar ju med Youngsters precis som Lennart. Precis. Men om det finns någon som inte vet vad Youngsters är, kan du bara kort förklara det här? Vad är det för något? Youngsters är då, vi är ett team på cirka 20-25 pers som tillsammans arbetar och åker runt i hela Sverige för att ha rockkonserter och berätta om Jesus för barn och unga. Mm. Och vad är din del i det hela då? Oj, min del, det är alltid svårt att svara på. Jag brukar säga att jag är lite allt i allo. Mycket, när jag sitter på kontoret en helt vanlig dag så kan jag jobba mycket med hemsidan och jag kan jobba mycket med att göra affischer och infoblad och just nu håller jag på att göra, vi håller på att jobba på en ny CD-skiva. Åh, oh, vad kul, när kommer den då? Den ska komma ut innan sommaren. Oh, eller till, lagom till sommar liksom. Perfekt. Och då håller jag på att jobba mycket med det omslaget och boken som är det. Och det är väldigt roligt. Mm. Men sen är det inte alltid kul att sitta vid datorn och då får jag jobba mycket med teamet och de som vi har med där. Mm. Och när vi är ute och spelar då så tror jag har en ganska övergripande, så här, jag har koll på det mesta som händer. Jag själv kanske inte gör så mycket.
när vi är ute då, utan jag ser till att alla har varsin uppgift och att det liksom går igång och vi får upp allt. För att när vi är ute och spelar så är det väldigt mycket som ska upp. Vi har en hel lastbil fylld med case, med lampor och vad är det, instrument och högtalare och sånt. Och det måste vi sätta upp innan konserten börjar, så det är många timmar och mycket arbete. Det är sånt som ingen tänker på som är på era barnmöten. Nej, precis. Och innan egentligen, om vi har ett barnmöte som börjar klockan 17 till exempel, då kanske vi måste vara på plats vid senast 12. Oj, så tar det liksom 5 timmar att sätta upp allt. Och då har ni dessutom restiden, för ni måste vara där innan 12 och då får ni ju köra en bit beroende på vart ni ska. Precis. Men, och så är det ju då bara kanske ett barnmöte på en timma, men det fina är att alla i teamet tycker att det verkligen är värt det. För det viktiga är att barnen får en tro-relation och att de får höra om Jesus. Underbart. Yes. Som du sa här så jobbar du med väldigt många saker på Youngsters. Mm. Men en sak som jag vet att du är väldigt flitig med, det är att göra blogginlägg. Just det. Ja, och vi fick se 2 stycken förra veckan, eller förra programmet med Lennart. Mm. Men vi ska få se 2 stycken blogginlägg nu. När ni håller på att förbereda lite, just som du pratade om här, inför konserten. Så vi får se lite om hur mycket jobb det är. Just det. Ja, så det kollar vi på. Mm. Går det bra här med shoppen? Ja, man. Det tycker jag. Härligt. Noah, vill du fixa en bönelista sen? Här håller de på och riggar och roddar. Här ska vi ha högtalarna. Det är ett jättebra ställe att ha dem på. Nej, det ska vi inte. Mattias, går det bra eller? Mattias, går det bra? Very good indeed. What? Och så fixar de med stativen här. Går det bra med stativen? Jajamän, det här går super. Bra. Det här är ju enklare än vad man trodde. Olle visar sig från sin bästa sida. Går det bra för stativen? Det går jättebra. Gör det? Hej. Och så fixar de med trossen. Hampus, går det bra? Ja, vad bra. Här står hjältarna. Blastur, känns det bra, Geron? Härligt. Mattias Edvin, är det bra? Oj, de hör dem inte nu. Mm. Olle grejer här. Och Johan grejer. Fryser de händerna, Geron? Är det va? Så där, här grejer de. Och så har vi... Där. Det ska gå också. Det som var dåligt med rampen, Jakob. Hallå Erik. Hallå. Taggar. Jo då, det är helt okej. Bra. Är det jag? Ja, aha. Det som var så dåligt med rampen var ju att den blev så blöt. Hej. Hej. Eller håller du inte med mig? Jo. När den är blöt så blir den hård. Ja. Schweinhall. Och här jobbar du som en gnu. Hej. Nej, men jag måste uppdatera Facebook och säga var alla casen ska stå. Ja, det är bra. Det är en viktig uppgift där faktiskt. Det här ska vi vara då. Och här är scenen och allt möjligt. Så paus, hej då. Mm, det verkar vara en hel del att ha koll på inför alla barnmöten. Ja, det är det verkligen. Rörigt, tjena. Men väldigt roligt. Ja. Men du, om du skulle beskriva och berätta, hur går ett barnmöte till ett helt vanligt barnmöte? Ett helt vanligt barnmöte. Mm. Det som vi har i våra barnmöten är att vi har väldigt mycket musik. Mm. Mycket låtar och så har vi mycket danser så att barnen kan hänga med. Liksom. Så att det inte blir att vi sjunger för dem utan de är med oss i vad vi gör. Mm. Så vi sjunger mycket låtar som handlar om Jesus. Och så brukar vi också ha en stund där vi avbryter konserten helt och hållet. Och så berättar vi någonting från Bibeln. Och det är någonting som jag får göra ibland också. Mm. Och det är väldigt, väldigt roligt att få berätta direkt från Bibeln till barnen. Så då brukar vi göra det och ibland så har vi en lugn stund efter det. Där barnen får göra olika grejer. Man får till exempel, man kan få gå till ett stilla rum som vi kallar det. Mm, vad är det för något? Det är ett rum där vi säger till de här barnen att dit får man gå om man bara vill vara med Gud. Mm. Man gör ingenting, man ska inte skriva någonstans eller ropa något utan man får bara sätta sig ner och vara med Gud. Mm. Och det kan man ju tänka att okej, lycka till att säga det till en 7-årig kille. Han kommer säkert ränna runt där, men... Barnen tar det väldigt mycket på allvar och det brukar vara långa köer till de rummen och bara få sitta och vara med Gud. Mm. Och sen så brukar vi ha förbön för barnen och de brukar få skriva en hemlig bön till Gud. Då får de skriva på en lapp någonting som bara det barnet och Gud vet om och ingen annan läser det. Och så får de lägga det i en liten låda. Så där så finns det olika stationer för barnen och sen så brukar vi dra igång igen med några ösiga, dansiga låtar innan vi avslutar. Mm. Ett helt vanligt barnmöte. Ett helt vanligt barnmöte. Ja. Men ni har varit ute på många olika ställen vet jag. Mm. Kan du nämna ett ställe till exempel?
Förra sommaren så var vi i Hudiksvall faktiskt. Ja. Mm. Och vi kanske ska se ett blogginlägg på det. Ja, men vi gör det. Ja. Och där så håller vi på att rigga upp nämligen. Så jag går runt lite med min mobil och det är lite rörigt. Men det brukar vara rörigt, men vi har full koll. Här står jag i våran barnmöteslokal i Hudiksvall. Och här har jag... Johan. Johan! Vet ni vad Johan gör? Han läser körkortsteori. Stora pojken ska ta körkort. Ja. Är det en snygg vinkel jag filmar nu? Johan, jag tycker du ska säga någonting trevligt. Vad? Är du taggad för veckan eller? Ja, jag är väldigt taggad. Ja, vad roligt. Ja. Du fyller ju år. Ja. Hur mycket fyller du lilla barnet? Jag fyller 18. 18! Det är kul. Ja. Ja. Och här är Nathanael. Hej, hej. Nathanael ska dansa. Nej, det ska han inte. Nu ska han inte ens dra såna skämt, det är bara löjligt. Hoppas inte det. Nathanael ska spela trummen, men han kan dansa också. Mm, kan jag? Ja. Men jag vill inte göra det nu. Nej, men är du taggad? Jag är taggad. Mm. Jag är astaggad. Det blir kul. Jättetaggad, säger vi här på bloggen för barn. Inte astaggad. Jag är taggad. Bra, jag lämnar dig. Och så har vi Tilda här. Tilda, hon är dansbrud och har aldrig dansat innan. Nej, eller dansat har jag, men inte... Inte de dansarna så. Nej. Känns det bra, eller? Ja, jag är ganska glad att det är så. Ja, det känns bra. Vi ska pimpa lite... Ja, mitt pimp har trillat ner, så det var inte så bra fest. Jag får kolla på det. Så har vi Kristoffer där som ska spela bas. Och så är det Lennart. Lennart, är du taggad? Du, Hanna. Verkligen. Jag kommer till dig. Ja, vilket konstigt ljud. Ja, men det är jättebra faktiskt. Mm. Vi har ett tält som vi är. Och det har vi inte varit någon gång. Så, inte sånt här tält heller, men det blir jättebra. Snygg scen här. Och teamet, jag var där. Så de är taggade, jättebra. Så? Mm. Du har satt upp shoppen, blir det bra? Ja, självklart. Eller ja, det är inte självklart. Nej, men det blir bra. Det blir bra. Och så är det kul att Kristoffer och Tilla med första gången. Det är bra. Nej, det känns bra helt enkelt. Ja, bra. Så jag går tillbaka och fortsätter. Snart är det mat då. Så till då. Bra. Mm. Hudiksvall var ni där alltså i, ja. Och i tält. Mm. Men för det mesta är ni kanske i gympahallar har jag förstått det som. Ja, precis. Eller? Ja. Där barnen har sin hemmaplan. Så. Mm, just det. Mm. Om vi nu skulle komma lite mer till dig personligen här. Japp. Hur länge har du trott på Jesus? Alltså jag är ju uppväxt, min pappa han är präst sådär, så jag är uppväxt i en kristen familj. Så det har alltid funnits med, men jag själv bestämde mig faktiskt när jag var 16-17 år. Mm-hmm. Vad hände då? Då hände faktiskt så. Det var en ganska spännande grej. För att jag flyttade hemifrån. Plockade upp en bibel här. Mm. Ja. Jag flyttade hemifrån när jag var 16. Och då är man inte så gammal egentligen. Nej, jag gjorde också det faktiskt. Oj, du gjorde det. Ja. Mm. Modigt. För jag, också modig. jag saknade min mamma och pappa väldigt mycket. Och så var jag också så här att jag orkade inte tro på Gud. För jag tyckte att, men vadå, en gubbe i himlen spelar väl ingen roll. Mm. Och min mamma och pappa, de var så måna och tjatade hela tiden om det här med Gud och så. Det förstår jag ju nu för att det är bland det bästa som finns. Mm. Men jag själv tyckte det var jobbigt då. Och så bad jag inte till Gud och jag läste inte min bibel eller någonting. Men så en kväll när jag saknade mamma väldigt mycket. Mm. Så låg jag i min säng i det lilla rummet som jag hyrde. Och så knäppte jag mina händer och så bad jag Gud, jag ber om närhet, kärlek och trygghet. Mm. För jag kände mig inte trygg när jag inte hade mamma. Jag kände att jag var en stor stad och jag kände inte många och sådär. Och så somnade jag. Och så dagen efter så gick jag till skolan. Och gick där en hel dag och sen så kom jag hem. Och jag bodde liksom som i ett kollektiv när man har ett rum, ett eget rum. Och sen så har man ett gemensamt kök och gemensamt toa och sådär. Mm. Och då när jag kom fram till min dörr som var låst så var den full av post-it-lappar. Ja. Och nu kanske man inte ser dem så tydligt här. Men det är post-it-lappar som min mamma har satt upp. Oh. Med hjärtan och så står det mamma älskar dig och puss från mamma och puss och hjärtan och du är älskad av mor och sådär. Och hela min dörr var full av de här lapparna. Och sen så när jag gick till badrummet. Så var hela mitt skåp fullt av post-it-lappar där det stod du älskar mamma, mamma älskar dig och glada hjärtan och sådär. Och sen när jag gick ner i köket så var hela mitt kylskåp och hela mitt skafferi fullt av de här lapparna också. Då hade hon gått runt i hela den byggnaden och satt post-it-lappar till mig. Och så tyckte jag att det var väldigt fint. Men sen slog det mig att ja, men jag bad ju faktiskt om närhet, kärlek och trygghet för att jag saknade min mamma.
Och sen så fick jag ett sms av min mamma faktiskt samma kväll, fast det skulle inte till mig, hon skickade fel. Hon är lite gammal så där med mobiler, inte så lätt alltid. Men så stod det smset, jag tror det här bibelordet är till dig. Och då så var det ett ställe i Bibeln där det står att Jesus alltid ska vara med en och vaka över en och man ska få gå på jämna vägar och sådär. Och då bestämde jag mig att okej, ja men det här är väl tydligt nog. Så det är ett bönesvar som gjorde att jag verkligen tog steget och bestämde mig att tro. Och det har du inte ångrat hittills? Nej, det har jag verkligen inte ångrat. Mm. Det har jag inte. Underbart. Ja. Har du något mer minne som du kan berätta? Kanske ifrån något av era barnmöten? I somras så hade jag ett barnmöte för små barn. Och det slutade 6:30 på kvällen. Och då så ställde jag undan gitarren och barnen började gå liksom med sina föräldrar till andra håll och så. Och så var det en liten flicka, det var några flickor som stod liksom vid scenkanten och så var det en liten flicka som hoppade runt lite så här käckt och hade fortfarande dans i benen tror jag. Och så sa hon så här till mig, vet du vad? Nej. Jag har sett en ängel. Och hon kanske var 6 år eller någonting. Och jag sa, nej men vad fint och sådär. Jag visste inte riktigt vad jag skulle svara. Och så frågade jag, vad har du sett den någonstans? Mm. Och då så blev hon lite fundersam så här. Hon stannade upp lite i sin dans och tänkte, jag såg att hon tänkte. För där vi hade barnmötet, i den lokalen, så var, det var ju en stor teater. Men teatern var liksom inte ett hus för sig, utan den var liksom i ett jättestort hus med matsalar och massa andra rum och sådär. Och så skulle hon ju förklara liksom vart hon hade sett den ingen. Så till slut sa hon, ja men här liksom, jag har sett den här där vi är. Mm. Och det var vid 6:30. Och sen en stund efter det så gick jag till den stora möteshallen för de vuxna. Där vi var, och så träffade jag på min kollega och så berättade jag det här för honom. Och då så sa han, vilken tid hände detta? Och då så sa jag, men det var vid 6:30, lite efter 6:30 så. Ja, för att precis en stund innan 6:30 så gick jag upp till de som ber för hela, för det var under en sommarkonferens. Mm. Så gick jag upp till de som ber för den här konferensen så sa jag, nu får ni be att Gud sätter en ängel för barnens möteslokal. Wow. För dörrarna går inte att låsa. Mm. Och det är på riktigt. Mm. Faktiskt. Mm. Oh, jag får gåshud här. Wow, vilken historia. Nu ska du och Lennart köra en låt här. Och vad heter den? Ge oss av din frid. Mm. Då säger jag varsågod. Tack så mycket. Som vi är till dig som har oss kär. Gud, du som ser inuti, du vet hur allting är, du känner var och en. Vi ropar till dig, som vi är, till dig som har oss kär. Gud, du som ser inuti, du vet hur allting är, du känner var och en. Vi ropar till dig, till dig, vi ropar till dig.
jag tillsammans med Hanna vid vårt snygga utmaningshjul. Mm. Jag vet inte om du har följt våra andra program här, men nu är det dags för dig att snurra på hjulet och så kommer vi att ställas mot varandra i någon av de här tävlingarna. Jag har faktiskt aldrig fått snurra på ett sånt här hjul. Har du inte det? Nej, då är det min premiär. Wow, vilken grej alltså. Ja. Då säger jag varsågod. Okej, då kör jag. Yes. Jag kör nu. Kör. Okej. Stensaxpåse. Stensaxpåse tror jag att ni alla vet hur man gör. Men vet du hur man gör, Hanna? Ja, men jag vet hur man gör. Du har koll. Ja, jag har det är koll. Ju inte svårare än så. Att vi kommer att köra så här, stensaxpåse. Och så kommer vi att kunna ha sax, sten eller påse. Mm. Och stenen förlorar emot påsen. Mm. Påsen vinner. Men saxen vinner över påsen. Mm. Mm. Så, och vad är det mer för något som... Saxen förstörs av stenen. Så är det, alltså stenen vinner över saxen där. Precis. Mm. Och då är det bäst utav tre. Mm. Är du beredd? Jag är så redo. Så redo man kan bli? Ja, kanske? Nästan ännu mer. Okej, då kör vi. Ja. Sten, sax, påse. Oj, vänta, jag glömde. Ja. Du vann. Jag vann. Ja. Så det gjorde inget att du glömde. Okej, 1-0 till dig. Ja. Sten, sax, påse. Ah, vinner igen! Inte okej. Okay. Ja. Sten, sax, påse. Nej! Oh! Är det? 3-0. Jag fick inte ett enda poäng. Ja, det är du väl förtjänt då, Hanna. Äsch. Hanna, ett jättetack till dig och Lennart för att ni har varit med både idag och i förra programmet. Mm. Nu ska ni få köra er sista låt här hos oss på JP Musikshow. Vilken låt blir det? Vi ska då upp och sjunga en låt som heter Hopp. Vad handlar den om? Ja, men den handlar om att Jesus, han är vårt enda hopp. Underbart, då säger jag varsågoda. Tack så mycket. Blåser hårt om man är på sjön, eller om man har kommit bort i snön. Kanske att någon pappas ränta stiger och han bara går omkring och tiger. Då är det hög tid att sätta sig ner och vända sig till dig, du som hör när man ber. För bara du, Jesus, bara du är den enda som står kvar när alla andra sviker. Bara du, Jesus, bara du är den enda som står kvar när alla andra sviker. Du är mitt hopp, enda hopp. Du är mitt hopp, Jesus, du är mitt hopp. Om man är ensam i sin nya klass, om man går omkring och känner sig kass, man vet inte om det finns någon mer som tror, och man har inte någon aning om var någon bor. Då är det hög tid att sätta sig ner och vända sig till dig, du som hör när man ber. För bara du, Jesus, bara du är den enda som står kvar när alla andra sviker. Bara du, Jesus, bara du är den enda som står kvar när alla andra sviker. Du är mitt hopp, enda hopp. Du är mitt hopp, Jesus, du är mitt hopp. Ja, man kan alltid vända sig till dig. Du har ju lovat att vara nära mig. Du är mitt hopp, enda hopp. Du är mitt hopp, Jesus, du är mitt hopp. För bara du, Jesus, bara du är den enda som står kvar när alla andra sviker. Bara du, Jesus, bara du är den enda som står kvar när alla andra sviker. Du är mitt hopp, enda hopp. Du är mitt hopp, Jesus, du är mitt hopp.